Okej, och dags för lite taktik igen. Lite frågor som jag har fått efter VM. Varför spelar ni så lågt med hela fyrbackslinjen i speluppbyggnaden? Varför skjuter ni inte upp ytterbackarna högt och brett och skapar bredd med ytterbackar och kommer ner minimittfältare i speluppbyggnaden och sådär? Tänkte jag skulle berätta lite vad tankar bakom. Grundtanken handlar givetvis om vilka spelare vill du ha, vilka ytor för att göra mål. Det är där allting grundas för oss. Vem ska göra mål hur här uppe? Där startar diskussionen. Och tittar vi då på de spelarna som vi har, exempelvis en sån som Tobin Heath, en av världens bästa en-mot-en-spelare. Vart vill du ha henne i sista tredjedelen? Jo, du vill ha henne rättvänd i ytterzon. Du vill inte ha henne här inne i spelyta 2, där hon kanske måste kombinera sig mer igenom och skott från distans och sådär. Utan hon är världens bästa här på att ta sig in i kortlinjen. Hon kan fortfarande ta sig in i den här ytan, men då gör hon det djupare ner i plan, in i straffområdet i en-mot-en-situationer. Exempelvis straffen vi fick mot Spanien, Tobin Heath en mot en. Så det grundar sig i kvaliteterna här uppe. Sen nästa fråga det är, okej, vem ska då slå assisterna? Vem ska slå de avgörande passningarna? Vilka spelartyper vill du ha i spelyta 2 för att kunna spela instick eller djupledspassningar? Där hade vi en av världens bästa spelare, Rose Lavelle, rättvänd i spelyta 2, det vill säga mellan backlinje och mittfält. Vi vill ha henne högt upp i banan. Skjuter man då upp ytterback högt upp i planen i speluppbyggnaden, kanske Rose Lavelle måste komma ner i plan, Tobin Heath in i plan och då får vi andra spelare i andra positioner. Visserligen skulle Rose kunna vara bra i speluppbyggnaden, Kelly O'Hara skulle kunna vara bra up and down the flank, alltså upp och ner på kanten, och Tobin Heath skulle kunna vara bra här inne. Men vi vill inte bara vara bra, vi vill vara bäst i världen. Vi vill ha Tobin Heath här, Rose Lavelle här och Kelly O'Hara här. Det var lite ovant för Kelly O'Hara för hon är en energispelare som vill anfalla väldigt högt upp i plan. Men efter träning och efter förståelse taktiskt vad vi kan få ut av det här och komma sent med djupledslöpningar från djup ner i plan. Det finns några klipp mot England i första halvlek där Kelly O'Hara är fantastiska i djupledslöpningarna där i samarbete med Rose och Tobin. Så tänkte jag visa hur vi använder ytterbackarna som ett bete att skapa ytor för andra. Och nu hoppar vi vidare till finalen mot Holland. Som vanligtvis försvarade 4-1-4-1 men som mot oss valde att försvara sig i 4-2-3-1 kan man väl kalla det för. Oavsett 4-2-3-1 eller 4-1-4-1 så jobbet som ytterback var i uppspelsfasen är att öppna spelyta 2. Det vill säga att locka de här spelarna att kliva upp i press. Flytta boll handlar om att flytta motståndare. Jobbet som forwards 3 har är att trycka ner backlinjen. Ju större avstånd vi kan göra i spelyta 2, ju oftare kommer vi få våra bästa avgörande passningsspelare rättvänd i spelyta 2. Då tittar vi då mot Holland så fanns det 2 saker vi pratade om kunde hända. Om Kelly O'Hara hade rättvänd boll mot deras mittfält. Det är en svårighet i det här positionsspelet. Ofta kan man hamna lite för högt så att när den passningen går då blir man felvänd in i press. Eller så kan man ligga för lågt så att när den passningen går så lockar man inte ur en mittfältare för forwards försvarare. Så att vi hade jobbat jättehårt med rätt typ av positionsspel på ytterbackarna. Det var inte bra första 15 i finalen men sen hinner vi rätta till det lite och justera det och det blir bättre. Hur som helst, hitta ytterback rättvänd i spelyta 1, då kommer antingen kant att gå in och försvara. Då har du öppnat spelyta 2 brett på kant och då kan man utnyttja den ytan på 2 sätt. Eller vi hade förberett att utnyttja det på 2 sätt. Det ena är att trycka upp 10:an för att låsa ytterback och hämta boll med 7:an. Helt plötsligt så kan du hitta Tobin Heath antingen med den vinkelpassningen eller du kan studsa den och så får du Tobin Heath rättvänd en mot en eller till och med ibland 2 mot en. Det var ett sätt att använda ytterback. Ett annat sätt om deras ytterfältare har försvarat, det är att du låser ytterback med ytterforward och Rose Lavelle kommer ut med sin vänsterfot och hämtar bollbrett för att dribbla in i spelyta 2. Det var 2 rörelsemönster vi hade jobbat med. Det finns en par klipp i finalen där vi gör det effektivt. Det leder inte till mål men vi spelar förbi första press på ett bra sätt. Om inte det är kant som kliver på, utan det är innermittfältare som kliver på, eller deras 10 eller 8 som kliver på, ja, då öppnar ytan centralt istället. Och då gäller det att motståndarnas ytterfältare har disciplin att komma in, vilket de ofta inte har. Och då får du ett ganska stort hål i spelyta 2, där de litar på att den defensiva mittfältaren ska lösa det. Men där försöker vi skapa mycket 2 mot 1 situationer i det läget. Och då kan man antingen om den pressen är dålig, hitta den passningen bara rätt in emellan på rätten Rose Lavelle. Eller så kan du studsa den på 6:ans position och hitta Rose Lavelle rättvänd på det sättet. Det finns några twister på det här som jag också tycker är intressant som vi utnyttjade i finalen. Vi har brett högt uppe banan mot motståndarnas backlinje och några av världens bästa en-mot-en-spelare och några av världens bästa inläggsspelare.
Megan Rapinoe och Tobin Heath i finalen är när ytterback har boll långt in i plan och motståndaren väljer att inte komma upp och pressa, så öppnas det en uppsjö av möjligheter för ytterback. Kelleher i det här fallet kan ta bollen in i banan för att klippa den diagonala där motståndaren flyttar över, och så klipper den diagonala och så får den in mot den situationen här. Vi har en situation i första halvlek där vi hittar Megan Rapinoe diagonalt. Vi lockar upp ytterback. Alex Moringa kommer på första stolpen. Räddning, stolpe. Vi får inte mål på den, men det är bara ett exempel på hur du kan jobba i diagonalen också. Vi fick en bra effekt på det här, inte bara i anfallsspelet, men framförallt i våra defensiva omställningar. Vi visste att laget här i VM skulle försöka kontra sönder oss. Det var så vi förlorade matchen i kvartsfinalen i OS mot Sverige. Och vi hade en lite långsam backlinje. Och då måste vi jobba med kompenserande faktorer för det. Om vi tappade boll, oavsett om det var på mittplan eller högre upp i banan, i och med det här positionsspelet på backlinjen och sexan, så får vi direkt ett försvarsspel som bygger på att vi löper framåt i försvarsspel istället för bakåt. Det vill säga, sätter de spel här så kan vi försvara nerifrån och upp, och vi kan vara väldigt aggressiva i våra återövningsspel. Istället för till exempel då ytterback ligger ovanför ytterfältare, kanske tappar boll och så måste du jobba bakåt, och så kan du inte riktigt vara lite aggressiv med din mittback. Och med det här så menar inte jag att det här är ett bättre sätt för speluppbyggnad. För det finns andra sätt att göra det minst lika effektivt. Du kan till exempel skjuta ytterbackar högt upp i banan. Du har sådana spelartyper. Du kan komma in i plan och överbelasta centralt. Och sen kan du jobba med dina mittfältare istället i speluppbyggnaden. Till exempel någonting i den stilen. Och så kan du jobba med dina bollskickliga in i mittfältare i speluppbyggnaden. Eller till och med rotera där du droppar mittfältare ner och spela ett 3-1 i speluppbyggnad. Lite mer obalans bakom boll, lite mer överbelastning centralt. Men det finns massa olika sätt att lösa det här. Jag sitter inte här och säger att det här var det bästa sättet taktiskt att lösa det eller vinna en final. Men för oss var det bästa sättet, för vi fick ut maximalt av våra spelare. Vi fick rätt spelare i rätt spelyta. Vi fick vår bästa en mot en spelare, brett en mot en. Vi fick våra mest kreativa spelare och inte minst skott från distans. Sam Hughes, hur många skott från distans hade hon inte i VM och gjorde dessutom mål på det, rätt vän mot backlinjen. Så det här gjorde att vi fick ut lite mer utav spelarnas individuella kvaliteter. Jag ska tillägga ett allra sista kommentar på det här. Vi jobbade också med subgrupper och rotation. Så när vi kom högre upp i banan, för att ställa lite mer frågor samtidigt till motståndaren, så jobbade vi också med en del platsbyten och intränade rotationer. Så om man kommer lite högre upp i banan så pratade vi om lite olika subgrupper. Vi hade en left side subgroup, alltså vänsterkanten, där vi kunde ha rotation. Och den kunde vara klockvis eller motsatt klockan. Alltså in, ner och upp. Det är den klassiska rotationen. Men vi jobbade faktiskt också med rotation omvänt. Så ytterback in och upp, brett, droppa ner. Så den rotationen jobbade vi med lite intränat. Vi hade också en del platsbyten som vi jobbade med. Inte minst i speluppbyggnad för att ställa frågor här. Vi hade platsbyten där eller platsbyten där. Men det var viktigt att uppfylla alla principer. De här tre spelarna ska spela i tre linjer djupledsmässigt. Men de ska också spela i tre linjer i sidledsmässigt. Och det där tog det lite tid när vi fick till. För ofta kunde det se ut så, om man spelar i samma linje, då har vi bara två linjer. Ofta kunde det se ut så, då har du bara två linjer om man spelade i sidled. Eller då kom ni med båda spelarna och så tappade hot i spelyta två. Ibland kunde det se ut så, vi hade ingen bredd, vi hade inte tre linjer. Och det var någonting vi jobbade väldigt hårt med. Tre linjer i djupled, tre linjer i sidled. Mycket information nu, men i syvende och sist handlade allt det här om maximera möjligheten till att få en spelare rättvänd i vinkel bakom motståndarnas lagdel.